Hörni, välkomna tillbaka till mig. Som ni ser så är jag ju absolut inte kvar i Sverige, utan jag har tagit mitt pick och pack och åkt till Ibiza med ett gäng härliga influencers. Och här ska vi vara i 5 dagar och ni ska få såklart hänga med på den här resan. Och jag måste säga det, alltså vi bor i det sjukaste huset, eller sjukaste villan. Det känns som att jag ska typ vara med i Paradise Hotel eller någonting. Jag ska visa er exakt hur det ser ut. Och med det sagt, välkomna. Hej! Tjena, här har vi första influencer in the wild. Tja. Ja, ni ser, de är överallt. Okej, hörni, så här har vi då alltså uteplatsen i det här magiska, magiska huset. Alltså det är helt sinnes. Big ass pool, som influencers, alltså det är så trevligt. Och här bakom mig så ser ni en liten mini pool slash jacuzzi. Alltså, hallå, hur trevligt. Alltså det är så löjligt fint. Alltså förstår ni vad jag menar med att det ser, känns som att så här Paradise Hotel-hus. Så går man upp här och där ser ni några av rummen. Jag bor på övervåningen och har jag pratat om utsikten? Alltså den är helt jävla galen. Fy fan vad fint. Här har ni liksom insidan av huset då. Så här är typ lobbyn, entrén är där. Så det var där vi kom in. Så här har vi typ som en liten bar. Där har vi lobby nummer 2, lobby nummer 1 eller vad man ska säga. Och här ute har vi då matplatsen där vi sitter och äter frukost och middag. Och här har vi sexy auntie. Wow, wow, wow. Ni kanske tycker jag är helt jävla galen så sätter mig inomhus, men alltså det är så fruktansvärt jävla varmt ute. Så jag behövde en liten paus i AC:n. Och varför jag är fullt sminkad är för att vi har på att plåta lite, skapa lite content, för det är det influencers gör. Det är sånt jävla töntigt ord, content, men skitsamma, det är det vi gör. Så nu behövde jag andas lite, alltså ni ser ju, jag är så jävla svettig. Jag tänker ta och visa er vilka andra influencers som är här. Ni kanske känner igen några stycken. Vi är totalt 12 pers tror jag, eller om vi blev 10. Det var 2 stycken som fick corona precis när vi skulle åka. Så de hoppade av i sista sekund. Så det kan vara så att vi är 10 nu. Det är ett superhärligt gäng och det känns jätteroligt att vara här. Jag var lite så nojig innan jag kom hit, och det är bara för att det är en ovanlig situation att åka utomlands med massa folk som man egentligen inte hänger med liksom. Men nu känns det jättebra för att alla är supersköna och superhärliga. Så att det ska bli riktigt roligt att få hänga här i några dagar. Och jag är jätteglad att jag åkte. A new place, a new home, for a while, let me feel alive. You are so nice. You also have beer. Thank you. Så hörni, nu mår man liksom dagens första glad. Oh, thank you. Take my time, just enjoy the ride. I know man. Passing by, life is good, best I've ever felt. Nej men alltså, nu har jag börjat. Nu är det fest, bra. Då är det fäcke. Jag tycker mer än nästan var lugnt. Jag tycker det är min måsängla och den gick ju rakt upp. Det ser då jag det. Skål. Problemet är att berätta, det här är sjukaste. Nej men vi pratar om att man blir väldigt bakis. Ja, så kom du med världens lifehack. Alltså man ska ta allergitabletter typ mot pollen. Då blir man inte lika bakis. Innan man dricker. I alkohol, speciellt vin, rödvin, så finns det något ämne som vi är allergiska mot. Och tar vi allergitabletter så blir vi påverkade. Det här är sjukaste. Och så Chloe där borta, hon har ju med sig pollentabletter. Alltså, den här gumman ska dricka ikväll. Du kommer må så bra. Åh, hej! Nu har jag och sminkat av mig och även Johanna som ligger där nere. Jag ska göra en liten radiointervju strax. För hon har ju varit galen nog och hoppat. Vad var det? Hoppade fallskärm? Bungee jump. Bungee jump, ni hör ju. Crazy lady. Och snart så tänkte vi att vi ska börja fixa i ordning oss. För att ikväll så är det the big party night. Eller det kommer vara flera party nights. Men idag är det första partykvällen. Och vi alla är så jävla taggade. För att Julia Fransén, hon har fixat värsta hemmafesten. Hos typ den rikaste i Brasilien eller någonting. Jag vet inte riktigt vad hon sa. Men det ska tydligen vara en sjuk jävla fest. Och temat är boohoo chic ikväll. Jag har absolut ingenting i det temat. Men tagga det. Och det ska bli så jävla gött. Och så ska det bli kul att liksom få sminka sig ordentligt, klä upp sig, ta lite feta bilder. För som ni har sett så bor vi ju
så jävla sjukt. Alltså det här är faktiskt den sjukaste villan jag har bott i. Så det är jag taggad på. Det är ju faktiskt roligt att fota content när det är fint. Och det är tur det när man jobbar som influencer, att man fortfarande tycker att det är någorlunda kul. För annars hade det varit svårt. Men livet är inte svårt, det ser ni ju. Livet är jävligt gött just nu. Jaha mina vänner, då är jag på mitt rum och har precis tagit en jätteskön dusch. Och jag tänkte att jag skulle börja göra mig ordning för kvällen, för alltså klockan går ju. Alltså nu är klockan typ 6 på eftermiddagen eller någonting sånt. Och vi har middag 7:30. Och därefter så ska vi ju på fest. Så jag tänker att jag kör igång. Men alltså de andra tjejerna, de är liksom nere och krökar fortfarande i bikini. De dricker tequila och har sig. Så jag tänker så här, hur fan tänker ni? För jag tänker i alla fall att jag börjar nu. För att jag tar också lite tid på mig då jag ska brun utan sola mig. Och jag ska försöka lösa mitt ansikte. För jag har så himla mycket finnar efter resan hit. Den var väldigt lång och jag hade haft smink på mig i solen och sådär. Och det är ju inte toppen om man har benägenhet för att få just finnar och sådär. Ja, ni fattar. Så nu ska vi sminka i ordning oss och ja, så här ser rummet ut. Jag tänkte att jag skulle filma det när det var lite mer städat. Men alltså det blir ju bara värre och värre för varenda jävla sekund som går. Men alltså den här spegeln som jag har bakom mig, den är ju trevlig, eller hur? Jättestor och nice. Vad mer kan man tänka sig vilja se här inne? För det är faktiskt inte så mycket att se, även om det är riktigt nice och stort. Här borta har vi då toaletten. Och ja, dusch och så. Och där har vi till lite sminkhörna. Och sen bakom mig har vi då sängen. Where the not magic happens. Då Andreas är kvar hemma i Sverige. Alltså det bästa jag vet när jag är på semester, det är att hälla ut allt mitt smink så här i sängen. På en handduk såklart, för kolla här. Man bara, fy fan vad äcklig. Alltså jag smutsar ner, ta mig fan, allt med min jävla brun utan sol. But look at those legs. De ser ju väldigt tannade ut. Så att jag tycker att det är värt det. Nu får ju ni verkligen trust the progress här. Men alltså, ser ni här vad jag menar med att min hud har typ så här fuckat ur. Den, alltså det är ju så här, det är inte så farligt med att det är finnar och sådär. Det bryr mig inte om. Men det liksom dyker upp nya lite hela tiden. De är där. Och det känns som att min hud är typ infekterad. Så jag måste dricka så mycket mer vatten än vad jag gör. Och inte bara tequila. Jag blir alltid så himla impad när jag hör att folk kan bara bättra på sitt smink inför en kväll. För alltså min, alltså i alla fall själva basen, den blir alltid så jävla skabbig. Och jag vet inte om det är för att jag har riktigt fet hy. Alltså, och nu snackar vi inte att den blir lite glansig, utan jag har riktigt fet hy. Så det måste ju vara det som fuckar. Men någonting som jag också tycker, det är att alla de här jävla tipsen på TikTok och sådär, som cirkulerar runt på hur man ska göra för att få sminket att hålla på plats hela dagen, trots fet hy, det är inte anpassat efter riktig fet hy, utan det är anpassat efter lite fet hy. För det är inget utav de tipsen som cirkulerar just nu ute funkar för mig. Alltså jag har testat allt. Så har du som tittar på det här något magiskt tips än att bara vara ärlig och säga så här: nej, man behöver faktiskt göra om sin bas man har så fet hy. Let me know, cause I'm all ears. Nu är jag färdigfixad och vi har ätit middag och nu ska vi försöka ta oss till den här festen då. Hos den här rika brasilianska mannen som Julia känner. Dock så har vi stött på ett problem. Det finns inga Uber i Ibiza, vilket är helt jävla sjukt. Så nu försöker vi få tag på ett taxibolag som ska finnas här då. Och vi har ju några som jobbar här på, alltså i huset som är härifrån. Och de ska förhoppningsvis kunna lösa det åt oss så att vi töser kan få gå ut och festa. Men hur vi ska komma hem sen, det är en annan femma. Skål. Alltså jag är redan full. Chloe, hur går det att boka taxi till alla? Hur går det att boka taxi till alla? Och Julia fotar lite content. Alltså jävla babe. Oj oj oj. Ja, hur går det här då? Men jag bara andas mig igenom den här upplevelsen. Helt jävla rätt. Fy fan. Alltså det här med att synka 10 influencers. Alltså det går inte. Vissa tycker det är fett stressigt. Vissa vill åka nu. Vissa de som tycker outfits. Att det är fett stressigt. Det är de som har velat åka. Ja, klockan exakt. Typ 3 idag. Ah, och nu plötsligt blev det stressigt för att de kom på att de ska ta outfitbilder. Man bara, alltså kan... Ah! Så jävla orutten. Alltså, man har inte varit i gamet lika länge som kolla, nu springer jag inte upp där och ska fota. Man bara, skulle inte vi åka? Is she for real?
Nej men kolla. Nej, men jag säger släptåg. Ja ja, kolla där kommer hon också. Hon kommer säkert hoppa in i poolen och typ behöva sminka om sina ben efter det här. Så. All shade is good shade. I see you guys. Alltså de kommer ta så lång tid på sig. Katrin och Jesse måste ju ta en outfitbild tillsammans. Ja. Eller varför då? För att de har samma outfit. Har de? De har samma shot. Nu är det fest! Okej, så här, det funkade inte riktigt det här med allergitabletterna. Alltså vad fan är det du håller på med nu igen, va? Har inte jag sagt till dig? Gå till ditt rum. Jag kommer börja gråta snart. Alltså det måste vi prata om. Hur kan ett klipp gå så viralt fort? Ja, det är sinnes. Men det jag tänkte säga va, jag... Vad fan var det? Jo, Johanna sa ju, nu skyller jag allt på dig, att pollenmedicin ska ju göra så att man inte blir bakfull. Så jag tog ett sånt piller och jag kan ju härmed meddela att det funkade inte riktigt som jag hade tänkt. Jag var fortfarande ganska bakis, men inte lika bakis som jag kanske borde vara, så det kanske funkade lite grann. Jag vet inte, men ja, nu vet ni det. Och det här är alltså 2 dagar senare. Igår så tog vi det bara jättelugnt och nu är det dags för beach club. Johanna, pollenmedicinen funkar inte. Jo, du var ju bakis i 1 timme liksom. Fast på kvällen också. Var du bakis på kvällen? Ja, när jag vaknade upp så var jag bakis lite. Sen mådde jag skitbra. Sen på kvällen kom bakfyllan tillbaka. Det var därför jag gick och la. Du som är problemet. Alltså, va? Jag tycker ditt tips är problemet. Ja, och tog du också pollenmedicin? Ja, och det funkar för dig? Noll bakis. Fan vad skönt. Mm. Vissa har det bra. Okej då. Jag ger mig. Okej, okay, Katrin berätta, vad har du med dig i resväskan till beachklubben? Direkt till flygplatsen från beachklubben och sen vidare till Marbella. Alltså, har ni hört någon mer jet setter girl? Alltså gud vad den här glittrar nu när du går i solen. Är det så? Ja, det är helt sinnes, wow. Glitterhora. Sa du precis glitterhora? Ja, vad fan säger du? Ja, men vad fan. Vet du att du kommer bli bannad från YouTube nu? Jag kan tro att det inte är min kanal då. Alltså det här jävla taxijagandet. Driving me fucking crazy. Okej. Okay. Är det säkert? Jag kommer den då. Ingen aning. Gud vet. Gud vet. Hoppar du in i fram då? Jo. Men det kommer ska. Jaha, men då får inte vi plats här. Nej, okej. Men jag hoppar in här då. Är ni taggade där bak? Otroligt. Vad är det? Ah, okay. Ah. Man går in, jag kan inte gå från en dagsfest. Nej! Och se ut som en dagsperson. Thank you. Det är helt jävla rimligt. Okay. Och så säger jag så här, Julia, du tycker att du, alltså så här, du är ju fabulous, men du tycker alltså att alla ska gå ut med typ klorvatten i fittan och gå ut. Ja, alltså. Nej men alltså förlåt, men det är inte rimligt. Det finns alltså såhär tillfället att få en hamburgare och ta en fritt. Vi behöver lite såhär bas i magen. Alltså förlåt, men nu, jag är på Tones sida, alltså, snälla. Bra. Ja, vloggen fortsätter hörni, och idag så ska vi spendera dagen på en superhärlig båt. Alltså förstår ni vilket jävla lush life vi lever. Men alltså hälften utav crewet
är så jävla bakis. Så 500 spänn, jasse, i alla fall kommer spy någon gång under dagen. Men don't worry guys, jag kommer filma ifall det händer. Ni kommer inte missa någonting. Så nu kör vi sista dagen här i Ibiza, för imorgon kommer vi åka hem. Så det är tre gånger jag kommer vlogga någonting imorgon, men never say never, som Justin Bieber säger. Här har vi alltså den andra båten med hälften ut av gruppen. Och de badar redan, vad härligt. Alltså hörni, ser ni den här springan? Att någon inte har tappat sin lur där än, det är fan sinnessjukt. Ja, det kommer jag göra. Men alltså herregud, kolla vattnet guys. Oj, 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 det är så fint. Nu har vi stannat till båten vid någon lite så här badställe, eller vad man ska säga. Och vi ska vara här innan vi åker vidare till Formatera, där vi ska äta lunch. Och som vanligt är det det enda jag tänker på. Alltså jag är så jävla hungrig. Jag vill ha pizza, jag vill ha så här pommes, jag vill ha B. Alltså jag vill ha pommes, B, pizza. Jag är så, ja, då är det fel restaurang, så mycket pizza. Nej, vad är det för restaurang vi ska till? Det är pizza, pommes och flottigt. Är det en finare restaurang vi ska till? Ja, så kan det vara. Men jag... Alltså det är förbeställd mat liksom. Så det är på er. Oh, det är svingott. Okej, bra. Nej, alltså jag är inte kräsen. Olika sorter, alltså en med typ fisk och en med... Ja, nu minns jag inte exakt. Nej. Nu får jag lite flashback tillbaka till den här Kroatienresan som jag var på, var det förra året, med ett gäng influencers. Men jag vet inte om jag har sagt det, men jag kommer ju aldrig någonsin igen åka på sån här sailing trip. Alltså det är så härligt att åka ut så här en dag, alltså det är perfekt. Men att faktiskt bo på en båt, nej, det är inte så glammigt som man kan tro. Eller visst, om du bor i en sån här superjott, alltså så här med riktiga rum, absolut. Men den segelbåten som vi hade förra året, alltså den luktade typ bajs. Alltså det är typ det jag minns från den resan, att det luktade så jävla mycket bajs. För att toaletter på båtar, de är ju lite speciella, det är ju inte bara att spola. Och man får absolut inte spola ner papper och så, så det låg liksom, förlåt för mycket information. Men alltså bajspappret låg liksom och grodde i en soptunna bredvid, och så typ tömdes den inte tillräckligt ofta, va. Ja, så nu vet ni det. Var det skönt att bajsa? Men alltså det luktar bra ljud här. Alltså jag verkligen känner bajslukten här uppe. Nej tack, det är ingen som vill det. Den där kommer inte ha hjälpt ett skit. Så nu är det ju då äntligen dags för att Formatera. Så vi ska hoppa i den här lilla gummibåten som ska ta oss hela vägen in till land. Vi hade världens mest fantastiska lunch. Alltså wow, vilken jävla restaurang. Alltså maten var 10 av 10. Alltså vi fick världens största paella, som var den godaste jag ätit. Alltså oj, vad god det var. 10 av 10 på riktigt. Den innehöll massa kräfter och lobster och allting var nyfångat. Alltså vilken jävla lyx. Så vi är mätta och belåtna. Och nu är vi då som sagt på väg hem igen. Undrar om ni ens hör någonting, eller om typ motorn är alldeles för hög. Ja, jag lär märka när jag klipper det här. Alltså jag kan verkligen inte bestämma mig om jag ska ut ikväll eller inte. Vilka jävla problem jag har. Jag kan verkligen inte bestämma mig. För alltså någonting som ni ska veta. Om ni ska åka till Ibiza, då måste ni vara beredda på att det går inte att skaffa taxi här. För de har ju inte Uber. Och det är liksom som en sån liten ö med så himla många människor. Så det finns aldrig taxis. Alltså det är helt omöjligt. Och jag blir så himla otaggad när jag behöver sitta och vänta på en taxi typ en timme, och då kryddar jag inte, alltså verkligen inte. Så det är typ lite, ja, alltså på grund av det som jag är så här, orkar jag gå ut ikväll. Men det är också sista kvällen. Det är tufft liv. But somebody's gonna love it. Filosofera om kvällen. Vi sitter och pratar om vi ska gå ut ikväll eller inte. Vi kan liksom inte bestämma oss. Nej. Det känns som att vi inte har haft en riktig sån utekväll som precis, som man tänker så här, Ibiza, typ Pasha. Ja, men precis.
Jag är ju inte taggad. Nej, men jag borde gå ut. Ja, och jag kan tagga till. Jag kan också tagga till. Ja, för det har inte jag sagt i den här bloggen, men vi var ju det första helgen, eller första dagkvällen, och då var det drama dagen efter, jag syns inte på varför. Så att det liksom tog bort lite det roliga med att gå ut. Verkligen. Det sa jag måste nu igen. Hallå! How are you? Good, how are you? Good. Good. Ja, så vi får se. Jag återkommer när vi har svar. Ja. Spännande. To be continued. Nu har vi bestämt oss. Vi ska ut en sväng i alla fall, eftermiddag. Men nu kommer middagen serveras vilket skud som helst. Vi kommer sminka mig efter. Och sen är ju då målet att inte komma hem sent. Alltså, man kan ju fortfarande gå ut och ta en drink. Alltså, vi är ju trots allt i Ibiza. Det känns som konstigt att gå och lägga sig sista kvällen. Och imorgon så går flyget runt 4-tiden någon gång. Så vi behöver liksom inte vara uppe med tuppen. Ser det ut som att det blev en utgång eller? Svaret är nej. Man kan till och med se att jag har fått ringar under ögonen, vilket jag inte brukar ha. Och det är ju för att jag är så fruktansvärt trött. Så att det blir absolut ingen utgång. Absolut inte. Jag kommer istället lägga mig tidigt och packa i ordning inför imorgon, för då åker vi hem. Det ska bli så himla skönt att få komma hem till Andreas och djuren. Jag har saknat dem så himla mycket. Jag är så trött. Så jag tror att det här var ett klokt beslut. Jag och Julia, vi var enade i detta beslut. Så tror inte att jag tog det här helt själv. Det var vi båda. Men jättebra att det blev så här. Hörrni, tack snälla för att ni har tittat. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera så jag vet att ni tycker om det ni ser. Annars får ni gärna lämna en kommentar och berätta vad som kan förbättras framöver. Puss och kram, ni är bäst.